Jag ska då ange arean a kvadratmeter som en funktion av x meter. Så jag skriver då att a som beror på x är då lika med den här längden här multiplicerat med den här bredden. Så jag kan skriva det här som 28 minus x multiplicerat med x på det där sättet. Sen så kan jag multiplicera in x i parentesen för att bli av med parentesen. Om jag inte vill skriva det här i faktorform. så får jag 28 gånger x. Det blir 28x minus x gånger x som är x kvadrat. Så svar här. Funktionen blir 20, nu ska jag skriva det här ordentligt, a av x. En lika med 28x minus x i kvadrat. Sådär.